Yes, nu är vi äntligen inne på finalrätten. Rödingen som jag vann på i februari 2013. Jag ska bara visa lite snabbt kallrökning här hur det går till. Det är kanske lite krångligt att göra hemma. Har man en AB-rök så funkar det. Annars så kan man ju bara köra en större bit sotad röding istället. Men jag visar ändå hur det är gjort, för vi vill ändå visa originalet. Här har vi då slagen, alltså buksidan på fisken. Lätt rimmade, bara med lite salt. Så de här kommer gå in i röken i cirka 45 minuter. Kallrökning får inte överstiga 45 grader. Överstiger värmen eller röken 45 grader så räknas det som varmrökt. Så att det är lite låg temperatur som gäller. Men så vi skjutsar in de här, väntar 45 minuter, tar ut dem och sen är den helt klar egentligen. Så, luktar fantastiskt. Men så nu bara väntar vi 45, sen tar vi ut dem. Yes, 45 minuter har gått. Våra kallrökta slag är klara, så vi ska bara plocka ut dem. Låta dem stå i rumstemperatur egentligen, så kommer vi servera dem egentligen i rumstemperatur. Så de behöver inte bli varmare än så. Så det är bara att plocka ut dem här egentligen. Hålla andan. Så ser de ut. Stänger vi av där. Ja. Klart egentligen. Viktigt är också när man röker att man helst har ett perforerat bläck under så att röken kommer åt från alla håll. Får man lite bättre smak helt enkelt. Så, slagen är klara. Yes, som sagt, vi håller på med rödingen. Vinnarrätten 2013. Slagen har faktiskt kallrökt 45 minuter. Så nu har vi faktiskt bara resten kvar. Det här tar mig på tävling. Tränad, toktaggad, tar mig 2,5 timme. Vi måste få ner tiden lite, så det här, häng med, det här kommer gå undan. Vi tar på 2 kastruller. Tar i en rejäl klick smör i den ena. Ska vi göra fyllningen till vår lilla ostravioli. Ansjovisfylld ostravioli. En rejäl klick smör. Skapligt med lök, och sen är det bara att låta den där svetta tills den blir helt mjuk. I den andra så går vi med lite olja. Går vi med lite schalottenlök, lite vitlök. Det är till vitvinsåsen. Samma sak här, låta den svetta ordentligt. Vitvinsåsen var ju grunden sen till såsen som var egentligen en sötsur dillsås. Bygger kanske mer på den klassiska kalvedillsås. Men här gör vi den på vitvinsås. Vi går igenom först vitvinsås och sen är det bara busenkelt att få ihop den till en härlig svensk dillsåsen. Här är bara att fräsa bägge två ordentligt. Så. Sen är vi fräst det här. Går man i med rejält med vitt vin, låter det reducera. På med fiskfond, reducera ytterligare lite grann och sen reducera med grädde tills vi får lagom konsistens. Vin. Så, drar vi på det där så kan du få stå och puttra ordentligt. Fiskfond. Fiskfond gör man ju som sagt helst inte då utav rödingsben, utan man sjötungeben ska ju vara absolut bästa, men i alla fall att man använder en vit plattfisk är absolut det bästa. Och det här är ju då till våran lilla härliga ostravioli. Så vi ska göra. Vi kommer göra den på gruyèreost. Eller en annan ost av gruyère-typ. Det är ju enda osten som, eller nästan enda osten som inte har några hål i sig. Så det är osten i sig som kommer agera pastadeg. Och sen ska vi då ha den här ansjovislöken i fyllningen, och sen kommer vi smälta ihop allting i ugnen och sen stansa ut det till fina raviolisar. Så, det är dags att gå in med några ansjovisar. 3 stycken är lagom. Och jag kommer göra en per person liksom. Är man sugen och känner sig flink i fingrarna, gör gärna fler, det blir bara härligt. Grymt god är den. Sådär. Helst ska den här låta svalna lite grann.
Men som sagt, vi vill inte stå här i 2,5 timme, så vi dundrar på lite fort. Tar vi en plåt. Lägger ut ostskivor lite försiktigt. Kör 3 stycken. Så, tar vi lite lök. Lägger ut. Försöka få det så centrerat i mitten som möjligt. Tar man ju liksom en motsvarande skiva. Lägger på lite försiktigt. Så, och sen bara in i ugnen så osten smälter. Gärna bara övervärme, men jag kör varmluft. Så, nu har det här reducerat. Går vi rejält med grädde i vitvinsåsen. Så, och fortsätta reducera. Kommer ju balansera upp den här sen med lite champagnevinäger för att få lite mer stuns i den. Och sen så ska vi, har vi kokt en lag här med ättika och socker. Så vi ska smaksätta såsen med, men vi ska även dressa upp grönsakerna med samma lag. Hela tanken med rätten är ju liksom att liksom fånga liksom den svenska smakbilden. Därför är det ju, det är lite rökt, det är lite sötsurt och lite krämigt och härligt. Så det gäller, jag har försökt hitta liksom hela den smakbilden. Och därför blir det mycket sådana saker som jag personligen också tycker är väldigt gott. Låt det här reducera. Här har vi då blomkål som vi har kokt mjuk i grädde. Ska vi sila av och göra en god kräm på. Här har vi då sen våra grönsaker. Är ju då morot och gulbeta. Det kan man ju variera som man vill. Tävlingen gick på vintern, så det var de här grönsakerna som jag tog. Hade jag gjort det nu så kanske jag hade haft lite vit sparris eller något annat gott till som hade passat väldigt bra. Så ta gärna det som finns i säsong. Man behöver inte gå slaviskt heller efter receptet. Men vill man det så kör man morot och gulbeta. Ska vi kolla osten. Så här är det viktigt att värma tillräckligt mycket men inte för mycket. Så här får man ha lite känsla. Trycker man till så man får en rund och snygg kupol. Så, när man har tryckt till den. Och osten hyvlas med lämpligtvis liksom på en mandolin eller en osthyvel om man har någon som blir bra. Viktigt är att man tempererar osten lite så att den inte går sönder eftersom den är rätt så lagrad, gruyèreosten. Sådär. Har vi 3 stycken snygga. Så de här är bara ställa åt sidan så ska vi använda dem sen precis vid servering. Ja. Det här är odlad röding. Nästan all röding som köps är ju odlad. Annars tycker jag det var väldigt, ska man nästan känna någon fiskare uppifrån om man ska få vildfångad. Odlad, jag tycker den är jättebra ändå. Så vi kör på. Så. Och sen det vi ska göra med rödingen sen, det är att bara salta den lite lätt, låta den stå lite grann. Och sen en tid för servering så kommer vi sota den direkt på hällen så att skinnet blir helt kolsvart. Men att skinnet fortfarande sitter kvar och ändå skyddar köttet så vi får den här grillsmaken i köttet men ändå inte det här sotiga. Nästa grej på dagordningen är blomkålskrämen. Det är bara blomkål som vi har skört ner i grova bitar. Och sen så har vi kokt den i grädde tills den är helt mjuk. Så det vi gör nu är helt sonika silar av grädden. Så. Trycker ut lite överbliven vätska. För ju mer vätska vi får ut, desto mer brynt smör och andra godsaker får vi
Ska ni bara upp med den i den här. Så. Så där. Inga konstigheter. Mixa den länge så att den blir ordentligt slät. Vitvinsåsen. Vi ska börja smaka av den. Ta vår lilla ättikslag. Går i med rejält. Kommer bli bra. Lite salt. Och sen är det bara mixa upp den här. Och då mixar vi den med löken. Och sen silar vi av den efteråt. Så vi mixar upp den med lök. All lök i så att vi får ut all löksmak. Och sen så mixar vi dillen sen. Vi börjar med att mixa. Viktigaste med den här såsen, det är ju såklart att få upp balansen då mellan ättika och socker. Och det gör man ju bra genom att, som jag har gjort, en lag innan, då har man ändå redan balansen klar. Och det är hälften socker och hälften ättika. Så, nu är den klar. Då är det bara att sila av alltihopa. Så det vi vill få bort är alla lök och dillrester. Så det är liksom bara att ta en sked och så pressar man bara igenom alltihopa. Får man en grön och härlig sås. Viktigt att trycka igenom så mycket som möjligt här så man får med alla goda smaker. Så. När man tillagar fisk i allmänhet, men kanske framförallt röding som kanske är en rätt så mjällfisk, så är det liksom att man har en sås som kanske lyfter upp fisken och får liksom lyfter fram den, och det gäller ju alla tillbehör i och för sig då, men framförallt såsen, så att man får den och verkligen lyfta. Så, det vi ska göra nu, vi ska strax börja fritera eller råsteka våran blomkål. Kan man såklart göra i panna om man vill, med mycket olja och mycket smör. Jag kommer ta hjälp av en fritös, få lite jämnare färg och bli minst lika bra. Men så det vi ska göra nu är att vi ska börja sota våran fisk. Den här är bara lätt rimmad. Så vi kommer sota den nästan enbart på skinnsidan. Och där kommer det bli lite rykigt. Så nu i sommartider om man är ute och grillar så kan man ju med fördel göra den där. Få bra färg på det viset. Så, man ser att det ryker rätt rejält. Och man vill liksom inte ha någon extra olja på. Fisken är så fet i sig så den kommer ju släppa jättemycket fett i alla fall. Sådär. Och som jag ville ha den på finalen så ville jag ha den nästan helt rå i mitten. För jag hade en tallrik, den här, som det var som extremt mycket gods i, som jag värmde upp på 150 grader. Så att fisken fick bakas klart på tallriken precis innan den gick ut till juryn. Och därmed så fick man liksom en så nylagad fisk som möjligt. Har man då inte tillgång till en sån tallrik så ser man ju till bara köra en lite extra länge på spisen. Kolla bara kanske med en termometer eller bryt lite i den så ser man att den har gått igenom. Den ska ju fortfarande vara väldigt glas i mitten, det är ju viktigt. Så, den här ställer vi lite undan. Sen kommer vi bara värma den lite i ugnen. Här har vi våra härliga grönsaker. Kommer gå in i ugnen. Typ 90 grader under plast så att de inte torkar. Här så har vi då blomkål som vi ska råsteka. Jag kommer köra dem i en fritös, men det går såklart bra att steka dem under ständig uppmärksamhet i en panna. Har man en fritös så använder gärna det, då kan du hålla på med någonting annat under tiden. Så, vi ska förbereda vår ravioli. Så vi ska toppa med lite forellrom. På med blomkålskrämen. Har vi våra kallrökta slag. Tar vi egentligen bara bort skinnet. Så skär man upp 2-3 bitar per person. Här har vi vår lilla blomkålskräm.
Grönsakerna börjar bli varma i ugnen där, så nu är det egentligen bara att börja knyta ihop säcken. Och de här ska då smakas upp med den här lilla goda ättiksdressingen som vi hade till dillsåsen. Vi har lite tunt hyvlade kryddoteer. Det är blomkål, lite fänkål. Kan man ta det man har och vad man tycker är bra för säsongen. Det här var de som jag använde på själva finalen. Ättiksdressingen. På lite grann. Och sen flingsalt. Så nu börjar vi lägga upp. Så. Jag tog hjälp av en sån här på finalen, så vi gör ju det såklart även här. Går ju såklart att lägga på frihand, inga konstigheter. Tar vi den bakta fisken. Drar man bara bort skinnet. Så. Lägger på fisken. Tar vi en blomkål. Vår härliga ravioli. Några kallöta slag. Sådär. Ja, finalrätt, vinnarrätt. År 2013 är klar. Såsen slås på upp hos juryn, så det gör mig såklart ut hos gästen också. Så där ska det vara. Varsågoda.